Och i det här projektet så har vi över tid följt ungefär 4 500 Umeåbor och testat hur deras minne förändras över tid, hälsa, vi tittar på en jättestort antal variabler. Ett minne då, det vi kallar för episodminne, det hjälper oss att komma ihåg att vi skulle träffas här klockan 10, det hjälpte er att hitta fram till mig, det hjälper oss att känna igen varandra och vad vi heter och så vidare. Det hade man i forskningen sagt, det börjar försämras redan i 20-30 års åldern. Och vi tänkte, kan det riktigt vara så illa? Och så blir det om man jämför yngre mot äldre. Om man försöker studera åldrande på det sättet. Men det vi fann då vi följde personer över tid och tittade från att man blev 35, 40, 45 och så vidare. Vi har följt folk nu över 30 plus år. Då kunde vi se att episodminnet försämrades först i 60-årsåldern. Så man gör en del missar om man försöker studera åldrande genom att bara jämföra yngre och äldre. De skiljer sig vad gäller ålder, men också en massa andra faktorer som hur mycket skolutbildning man har haft, vad det var för tider då man växte upp, hur var det med mat, hur var det med sömn, hur var det med andra faktorer som påverkar hjärnan och minnet. Så där är det ett bidrag att vara ihärdig och göra longitudinella undersökningar. Och det faktum att vi sköt upp åldrandet med en 30 år, det brukar man ju uppskatta då man berättar om det här fyndet. Så det ska jag vilja framhålla som en viktig kunskapslucka som nu är tämligen accepterad. Att ja, man måste göra longitudinella studier och minnet börjar nog försämras i genomsnitt betydligt senare än vad man trodde tidigare. En sak som vi har fångat i Betela som man ofta inte gör i studier, det är ju om man bjuder in personer till exempel till en minnesklinik, så kommer ju ofta de som tycker sig själva eller anhöriga tycker att de har minnesproblem. Vi har slumpat ut folk från folkbokföringsregistret. Så man kommer med i projektet och många tackar ja, väldigt många fortsätter att vara med. Och då får vi en väldigt bred representation utav befolkningen. Och det där har ju verkligen visat på hur stora individuella skillnader vi har. Så även om minnet börjar försämras då i genomsnitt i 60-årsåldern, så ser vi också att vissa 75, 80, 85-åringar kan ha lika bra eller bättre minne som 35-40-åringar. Så genom att studera många har det här representativa urvalet, så är det just det här med den stora variationen i befolkningen som finns vad gäller minne och hälsa som har överraskat en del. Men i pågående projekt har vi också satt fokus på något som populärt brukar kallas för superagers, alltså supergamlingar. Sådana som högt upp i åren har väldigt välbevarat minne, väldigt välbevarade funktioner i stort. Och försöka förstå vilka är de? Hur kommer det sig att de här har lyckats bevara sina funktioner så mycket? Och det håller vi på att studera för tillfället tillsammans med kollegor i Norden och i USA. Och ja, det är något som vi tycker är väldigt spännande och roligt att kunna visa även på möjligheter att utvecklas på det här gynnsamma sättet. Det är nog tvivelsutan så att genetiken, det vi föds med, det är en viktig faktor för mycket i livet. Och där har ju teknikutvecklingen också gjort nu att man börjar kunna hitta specifika gener eller kombinationer av gener som är viktiga. Men sen är det ju ett stort intresse för de så kallade modifierbara faktorerna, de som vi eventuellt kan påverka själva. Och den kanske mest aktuella där, det är fysisk aktivitet. Nu hör alla det lite, jag menar nästan dagligen eller varje vecka i medier, men då vi började då var det inte så mycket om sambandet mellan fysisk aktivitet och hjärnans mentala aktivitet. Idag vet vi att sannolikt det som är bra för hjärtat, det är också bra för hjärnan och kan påverka blodförsörjning, kanske nybildning av celler, kanske att vi bättre bibehåller de celler vi har. Så av alla de här livsstilsfaktorerna så är det nog idag ganska väl etablerat att fysisk aktivitet är en av de här livsstilsfaktorerna där det verkligen har betydelse.
Det är lite kul det där, för om man tittar på äldre själv och intervjuar dem och ställer frågan, ja, men vad är hemligheten bakom ett långt liv, säger du som har levt nu till 90 eller 100? Då tar många själv spontant upp just kostfaktorer. Men sen vilken kost man tror på, det kan variera mycket, från sushi till fish and chips till risgrynsgröt eller havregrynsgröt. Men själva tror många på kosten, och där har det kommit fram en hel del forskning. Jag menar, omega-3 och fetfisk har ju lyfts fram, och där finns det ju kosttillskott. Så den börjar ju vara väl etablerad och evidensbaserad. Jag menar, vissa vitaminer, kanske blåbär har lyft fram, gurkmeja, en del substanser och så här. Och mekanistiskt så verkar väl påverkansvägen vara liknande den för fysisk aktivitet. Så kost och motion kanske gynnar hjärnan och minnet på lite snarlika sätt. Sen är det väl säkert en hel del där som man lovar och säger det här är en bra kost, där vi ännu inte riktigt vet. Men kosten är nog viktig, och övervikt är ju ett hot, och diabetes och sådana faktorer. Så det är klart, kosten kan komma in på många olika sätt, liksom fysisk aktivitet, och bidra till hjärnhälsan. Sömn är ju en viktig faktor för minnet. Om vi lär in saker som upplevelsen här idag, eller man håller på att lära sig att spela tennis eller någonting, så ska ju det där sedan fastna i hjärnan, och hjärnan bygger om sig lite grann för att den där kunskapen ska stanna kvar. Det kallas att minnena konsolideras eller befästs i hjärnan. Och en hel del av den processen, det sker under sömn. Så sömnen är viktig för nyinlärning, för att saker och ting ska fastna i minnet. Så det är väl en orsak till varför sömnen är så viktig. Sen är det nya rön om att vi har en slags städsystem i hjärnan som tar bort slaggprodukter, oönskade proteiner och annat. Det så kallade glymfatiska systemet. Och det diskuteras ofta att det jobbar som bäst då vi sover. Det där är fortfarande en högst debatterad fråga. Vissa menar att vi kan stimulera den där städningen genom att stimulera hjärnan med ett blinkande mönster eller något, medan andra hävdar nej, det är framförallt då hjärnan kopplar av, då det sker de här flödena i hjärnan, som den här processen funkar. Så tror man på det, och det finns en hel del data som stöder det, då är sömnen viktig även för den här glymfatiska städningen utav hjärnan. Den är ju svårstuderad där den ligger inom skallbenet, och jag menar, om vi går in på sådana funktioner som självupplevelse, personlighet, medvetande, vem är jag? Ja, det är ju förmågor vi har och som vi alla kan känna igen oss i, men att koppla det till hjärnan och hur påverkas de av sjukdom och skada och så vidare, det är svårt, men jag säger nog inte att vi aldrig kommer att lösa det hela, men det är en bra metafor. Hjärnan är lite som rymden, den är lite grann outsinlig och lite som en sån här docka. Man kan alltid gå på en mer finmaskig nivå och studera det på ett lite mer detaljerat sätt. Lite bättre apparatur, lite bättre mättekniker, och då kan man förstå lite mer. Vi använder ju det som brukar kallas för moderna hjärnavbildningstekniker, och det är något som folk brukar benämna hjärnröntgen, då man till exempel hör om idrottare som har gjort illa sig. Men det är inte röntgentekniker utan magnetkameran. Det är en smart teknik där den är helt icke-invasiv, man behöver inte tillföra några ämnen eller annat för att avbilda hjärnan på olika sätt.
hur stor den är, hur tjock hjärnbarken är, hur stor är hippocampus, hur är alla kopplingar i hjärnan, hur kommer blodflödet till hjärnan och specifikt då som brukar kallas för funktionell magnetkameraundersökning, hur aktiveras olika delar i hjärnan då vi tar emot synintryck, hörselintryck, då vi försöker minnas, då vi ser något som ser skrämmande ut. Ja, man kan lägga upp försöken då och låta deltagarna ligga i den här magnetkameran med hörlurar fastsatt i en hjälm men ändå försöka skapa bra test som aktiverar de områden som man är intresserad av att studera och koppla ihop hjärnmätningarna då med prestation på uppgifterna som utförs under skanningen eller tester som man gör sedan utanför skanningen. Och en annan teknik då som vi använder här, den kallas för PET-kamera, där PET står för positronemissionstomografi. Då kan man injicera i blodomloppet så kallade spårämnen som förs till olika delar i hjärnan där det finns receptorer som tar emot de här spårämnena. Och där tittar vi till exempel mycket på dopaminsystemet, hur det fungerar. Det är ju ett system som är viktigt för att känna motivation, belöning, lust och även väldigt viktigt för motorik. Så Parkinsons sjukdom är ett tillstånd där man har störningar av dopaminsystemet och det åldras också. Så där har vi stora projekt där vi försöker koppla ihop åldrande av dopaminsystemet med minnesfunktioner och andra tankefunktioner. Och det är ett ganska unikt hjärnavbildningsinstrument som inte finns på många ställen. Det har ju skett genombrott vad gäller demensbehandling de sista åren med läkemedel som har tagits fram till stor del tack vare svenska forskare och som faktiskt försöker gå in mer mekanistiskt på de fel som sker i hjärnan och leder till den problematik som man ser i olika demenssjukdomar som Alzheimers sjukdom. Att bota det kan ju vara att hoppas på för mycket. Men att kunna skjuta upp den punkt då det blir väldigt handikappande för en individ och man får fler bra år. Där börjar det bli mer realism nu tack vare de här medicinerna som också börjar godkännas i Sverige och Europa. De har ju redan varit godkända några år i USA och Japan. Så det ska jag säga, det är nog en revolution. Det handlar ju då om prevention, att försöka förebygga att man drabbas eller skjuta upp tidpunkten för när man drabbas av någonting, till exempel demenssjukdom. Och där finns det ju nu rön som säger att uppemot 40-45% av demensfallen går att förebygga via påverkan på livsstilsfaktorer som fysisk aktivitet, som mental stimulering, som att ge blodtrycksbehandling, som att ge hörsel- och synhjälp till de som behöver och så vidare. Så det är ett dussintal faktorer som identifieras och det är också ett viktigt tänk i takt med att vi får en åldrande befolkning världen över. Att vi kan inte bara förlita oss på att behandla de som är sjuka utan även jobba mot att förebygga att många drabbas. Vår forskning på barn och ungdomar, hur man kan stärka lärandet för dem. Och vi har kunnat sätta fokus på några metoder där det verkligen gynnar eleverna om de gör det. Och ett är helt enkelt att försöka få in lite mer självtest under tiden man lär sig någonting. Inte bara nöta och plugga. Och där har vi samarbete med många skolor nu och vi tittar på hur det ser ut för barnen i hjärnan då man lär sig det här. Och fin sak med det är också att det här gynnar i stort sett alla. Andra metoder kan ju framförallt vara så att de hjälper de som redan har ganska lätt för sig i skolan. Så de kan få ytterligare lite boost. Men det här att lägga in testning, självtestning och upptäcka vad jag inte kan i ett material, det gynnar snart sagt alla
Så det är en sak som vi tror mycket på. Har skrivit en bok om och samarbetar nu i höst med skolor här i Umeå-regionen för att föra ut det till lärare och elever. Så det är inte bara på åldrande sidan vi försöker föra ut det här med kunskap om minne och hjärnan utan även för den nya generationen.